Jag har alltså arbetat inom psykiatrin sedan 1966. Och psykiatrin är ju intresserad av människan både som biologisk varelse men också som psykologisk och som social varelse. Så att jag tror att det finns en allmän mänsklig aspekt i psykiatrin som gör att den blir intressant och blev intressant för mig. Definitionen av psykisk ohälsa, psykisk sjukdom är ju inte alldeles enkel. Vi har ju finns inga laboratoriemetoder att säkerställa typ schizofreni eller depression eller så, utan vi får gå på anamnes, alltså sjukhistoria, det folk berättar. Schizofreni är ju en väldigt komplex sjukdomsbild, alltså det skapar problem för den enskilda individen, det skapar problem för familjen och i stort för samhället. Va? Och det har ju pågått forskning i många år. Vi vet att det finns ärftliga faktorer som spelar roll, men vi har inte kunnat identifiera någon enskild gen till exempel. Det har kommit läkemedel som har gjort stor effekt när det gäller vissa typer av symptom. Framförallt det vi kallar positiva, som man hör röster, man tror sig vara Napoleon eller Jesus eller så. Som man kan liksom dämpa eller ta bort. Däremot så har vi inga läkemedel som har effekt på bortfallssymptom, alltså att man blir initiativlös, man isolerar sig, man drar sig undan och fungerar inte i arbete och så. Där finns det fortfarande ett stort behov av läkemedel eller andra typer av insatser. Vi har fått en helt annan förståelse för de sociala faktorerna, familjens betydelse och att man alltså kan sätta in olika typer av stödinsatser. Men även där finns det behov av ny kunskap och försöka hitta nya vägar att möta de här människorna. En viktig del tror jag vore att kunna identifiera det vi kallar för prepsykotiska tillstånd, alltså förstadier till de här tillstånden, för att kunna sätta in stöd och hjälp och kanske låga doser av mediciner till de här ungdomarna. Det handlar om tonåringar och unga vuxna. Och där finns också en hel del kunskap, men fortfarande också mycket okunskap.